uppgift nummer 14 eller 15. En funktion f har egenskaperna som ni ser här nu. F av 0 är lika med 2, f prim 0 är lika med 1, f prim 2 är lika med 0. Skissa grafen till en funktion som har dessa egenskaper. Nu ska vi se om vi klarar dessa. Vi har x och y där. Så f av 0 är lika med 2, så när x är 0, y är lika med 2. Den betyder det. Och sen lutningen när x är 0, det ska vara 1. Så jag kan rita en annan linje här. Det ska se ut så här. Den där är linje. Så det betyder att den ska inte gå över den. Och sen när det är x är 2, så när x är 2 här, då pickade den. Det betyder att det är, den börjar gå ner. Men det skulle inte gå över den, så kan vara helt så här. Om den pikar där, så skulle det gå igenom den också. Så. Än så länge ser det ut så där i alla fall. Så. En andra grads funktionsgraf.